Igen, jag ska gå igenom linjära förändringar. Det här avsnittet handlar om hur man anpassar en viss aktivitet till en modell, till exempel matematiska modell. Nästan allting som händer i den här världen kan man anpassa en matematisk modell. Det beror på vad man vill. I det här kapitlet egentligen vi ska gå igenom två anpassningar. Det är linjära och exponentiella. Men nu ska vi börja med linjära förändringar. Vad betyder det? Det ska vi vara raka linjer. Inte krokiga linjer som ni kommer att lära er också i exponentiella förändringar. Men här är det är bara raka. Ska vi ta exempel Lins och Kims exempel här nu då, startar samtidigt ett motionsspår. Efter 10 sekunder har de sprungit eller gått sträckan S meter. Och sträckan kan beräknas med formen S är lika med V multiplicerar med T. S är sträckan, V är hastigheten och T är tiden. Okej? Okay? Så ska vi svara på de frågorna. Som ni ser här, Lins formel är S är lika med 3T och Kims formel är S är lika med 1,5 t. Okay, med vilken hastighet tar de sig fram i spåret? Så vi ska börja med Lin. Då ser vi att det är 3. Och här är det V. Och här är det 3. Så det måste vara 3 meter per sekund. Därför t är sekunder. Och s är meter. Så hastigheten är hela tiden sträckan delat på tiden som 3 meter per sekund. Och Kim, då har vi 1,5 meter per sekund. B, gör en värdetabell till varje formel för t är lika med, och vi kan ta det här nu då. Så har vi x, 0, 1, 2, 3. 4 för Lin, alltså i för Lin, och sen vi har Kim, och det är också i vi pratar om. Så där, när det är 0, här är det 0 där, har vi sträckan där, har vi, nej, tvärtom, har vi tiden där, och har vi sträckan där, alltså sträckan är i sekunder. Tiden är i sekunder, förlåt för det, sträckan är i meter. Så vi ska ha 1, 2, 3, 4 där. Och när det är 0, för bägge två är det 0. När det är 1, alltså 3 multiplicerar med 1 så är det 3. 1,5 multiplicerar med 1 är 1,5. När det är 2, så 3 gånger 2 är 6. 1,5 gånger 2 är 3. 3, så har vi 3 gånger 3 är 9. 1,5 gånger 3 är 4,5. Så jag använder den och den. Och sen har vi 12. 3 gånger 4 är 12. Och sen 6 här. Okej, okay. Så ska vi titta om vi kan använda rött till Lin, så har vi 0 och sen 3, vi tar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 där, okej. Okay. Så har vi 0 och sen 3. Så. Och sen 6. Och sen 9. Och sedan 12. Där är det här Kims. Vad säger Lins? Den röda prickarna. Okej. Okay. Vi ska använda blå. Eller grön till Kim. Så har vi 0 och 1. Och sen
1,5. Någonstans där. Sen 2 är det 3. Och sen 3 är det 4,5 i mitten där. Och sen 6. Om vi fortsätter så det ser ut så här. Vi ska bara göra. Där är det ju. Sen där. Så. Man fortsätter. Så. Ser du att Lin hinner som lång, men inte så mycket för Kim. Rita en graf till varje formel. Den här nu, när en graf går igenom origo, så här går igenom den här punkten, då heter den proportionellt. Okej? Så om ni får 0 och 0 som punkt, den där är proportionellt. Får ni inte det, det betyder att det är inte proportionellt. Okej, vi ska titta ett annat exempel. Att hyra en bil under en dag kostar 200 kronor. I fast avgift plus 20 kronor per mil. Kostnaden att köra x mil är i kronor. Vi ska titta på A. Skriv en formel. I är lika med fast avgiften 200 addera med 20 kronor per mil. X där. Så B. Ni har gjort den här kapitel 4. Gör en värdetabell för män med X. Sorry, X där. Och I här är 10, 20, 30, 40. När det kostar, när man åker 10 mil så har vi 200, och därmed 20 multiplicerar med 10, det kostar 400. 200, och därmed 20 multiplicerar med 20 mil den här gången, så har vi 400, 600. 200, och därmed 20 multiplicerar med 30 mil den här gången, då har vi 800. Och då har vi också här 200 addera med 20 multiplicerar 40 mil. Så har vi 800 000 kostnader. Så om vi gör rita en graf till formen. Så om det här är 0. Om vi tar 10 där. 20, 30 och 40. Så om vi tar 100 där, 200, 300, 400, 500, 600, 700. Och kanske inte så bra, men vi har ju 1000. Men vi får se, vi ser redan ju. 0 och 200, nej. 10 och. Det finns ingen 0 och 200. 10 och 400. Där är den. Och 20 och 600. Där är den. Sen har vi också 30 och 800. Kan vi skriva här. Uppe här. Som ni ser, där är den. Ser ut sådär. Och när är det 0 som jag har påbörjat innan. Till exempel den här är 0. Så har jag 20 multiplicerat med 0. Då har jag bara 200. Det står där. Och ser ni den här. Om man jämför med våra grafer innan. Som är proportionellt. De går igenom origo. Men den här går inte genom origo. Den går genom när y är 200. Läs av hur det betyder att den här är inte proportionell. Nu ska jag titta på D-frågan.
Läs av hur långt man kan köra för 900 kronor. Jag skulle läsa av, men det går inte nu. Ja. Man kan lösa den här utan att titta på grafen egentligen. Man kan göra så här. 900 är lika med 200. Addera med 20, multiplicera med x. Subtraherar vi båda led med 200 där, 200 där. Så har vi 700 är lika med, den här är 0, 20x. Dividera med 20, dividera med 20. Så har vi 70 dividera med 2, är det 35. Så har vi x är lika med 35. Så om vi skulle ha det här, därför vi tog inte till 1000, vi skulle komma långt, långt, långt där egentligen. Då blir det 35 då. Mm. Vill ni göra den så att det kanske, vad ni kan göra är att ni kan istället använda här är 100, här är 200, 300, 300, 400, 500, 600, 100. Så här är det 10, är det 400. 2, 3, 4. Det ska vara där. Om man följer den röda. 20 är 600. 4, 5, 6. Här är det. Så. Och sen 6, 7, 8. Här. 9, 1000 där. Så om vi väljer, den här är 200, här är 200 nu. Om vi väljer på det här sättet så kan vi avläsa. Ja, där är den nu. Den här är 900 i den röda. Vi kan göra på det sättet. Jag har gjort bara det för stora hack där. Mellan. Men det är bättre att göra den med den röda som jag har gjort. Vad har vi lärt oss då? Rätta linjer, säger den. Den ser ut så här hela tiden. Den kan se ut så där. Eller den kan se ut så här. Vad är viktigt att ni måste veta där är att ni har bara x. Ni har bara x. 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 Ingen x upphöjt till 2. Det finns ingen sån. Det finns ingen x upphöjt till 3. Det finns ingen sån. Bara x. Det är den som är viktigt. När ni ser dessa, då är det linjer. En linjär funktion eller rätta linjer kan vara, som sagt, kan vara proportionellt eller icke-proportionellt. Proportionellt när den går genom origo, till exempel den här. Icke-proportionellt när den går inte genom origo. Och sen sammanfattar vi. Med hjälp av formeln som du ställt upp själv eller som är given kan du göra en värdetabell. Det har vi gjort. Rita en graf. Använda grafen för att besvara frågorna. Mm.